Nu ska vi prata böcker. Här var en studioman med i bilden också, men han har smittat iväg. Jag säger välkommen till bokhyllan, den här panelen som ni säkert känner igen. De hyllar ju läslusten här hos oss i Nyhetsmorgon med jämna mellanrum. Maria Montelius, längst bort, författare och dramatiker. Daniel Schelin, författare. Och Titti Schultz som är journalist och programledare på Energy. Hej. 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 Mår ni bra? Jättebra. Vi har varit på konferens på Malta. Ja. Ja. Daniel gjorde bort sig. Ja. Han drack lite för mycket och kräktes i någon som inte hade bokat ett rum med fläkt eller hur var det? Vilken skräckupplevelse för att komma in på dagens ämne. Men det här har vi då gjort för att hamna i stämning. Ja. Så reser vi nu med tillsammans. Men det är väl härligt? Ja, så det var så där om jag ska vara. Jag är osäker på om jag följer med fler gånger. Men jag känner att vi får göra ett eget inslag om era resor. Ja, just det. Det tyckte jag var ganska underbart. Ni har ju fått välja bok utifrån ett speciellt tema, precis som vanligt. Och den här veckan har det handlat om skräck. Har ni blivit skraja när ni har läst? Nej, jag blir mest skraj när jag sitter här bredvid Daniel. Ja, som vanligt är jag verkligen skräckinjagande. Mm. Jag flyttar mig lite längre bort då. Nej, okej, så att jag blir lite längre bort också. Ja, i alla fall. Jo, men vi har läst skräck. Vi kan börja med dig, Titti. Jag blev skrämd korta stunder. Jag har läst den här, Hanteringen av odöda av John Ajvide Lindqvist. Mm. Och då är det så här, att jag läser i vanliga fall aldrig böcker som har skräcktema. Jag gillar att se skräck på film, men inte läsa skräck. Det funkar sällan på mig. Men så tänkte jag, nu har jag en uppgift. Jag ska försöka hitta en bra bok till de som tittar. Mm. Jag är osäker på om jag har gjort det. Den börjar väldigt bra, rakt in i handlingen. Jättekonstiga grejer som händer. Och plötsligt börjar en massa döda människor vakna till liv igen. I alla fall om de dog under de senaste 2 månaderna. Mm. Och det är en man, han får tag i sitt döda barnbarn. Som numera är en omlevande, som är den formella beskrivningen av de här varelserna. Och han släpper runt på den och han luktar inte gott och pyjamas och hans kroppen sväller och pyjamasen spricker och det är en kvinna på ett sjukhus och hon skramlar och hon har fått med pianger i kroppen och sitter där och hon sliter huvudet av hans kanin plötsligt och då blev jag väldigt förvånad. Men jag tycker att i början jätteläskig, sen är det ett långt parti då man liksom har vant sig vid att det går runt en massa döda människor och är ganska äckliga men att ja, de är där. Folk verkar heller inte ta det så jättehårt. Har man ingen egen ny uppstånden människa som man ska ta hand om, då verkar vardagen rulla på i den här boken för de andra människorna. Men om man föser in dem och låser in dem på något sjukhus och så. Och sen, ni skrattar, det här är ju en otäck bok. Ja, men du beskriver så men du försöker. Det blir nästan humor. Ja, sen vill jag bara säga, sista kvarten smäller det till. Bam! Då dyker det upp. Då nej, då är det grejer. Inte roligt. Så då blev jag lite... Då blev du lite rädd i alla fall. Nu ska vi titta på ett diagram här. Min tavla som jag omsorgsfullt har gjort. Mm. Jag ställer boken här bredvid. Snyggt va? Och då är det så här, känslor. Jag ibland är det lite äckel. Och sen är det då den här morfaren som så gärna vill att barnbarnet ska leva. Mm. Och då får man lite så där extra. Men jag tror att jag har gett lite för högt betyg här. Men jag ska vara. Mm. Sen språket, det är bra. Mm. Aha, faktor... Ja, antingen är den ju noll, för det här är ju hittepå på väldigt hög nivå. Jag måste se betyget här, får jag höra. Nej, det står ju ingenting där, så det spelar ingen roll. Så. Antingen så är det nästintill ingen aha-upplevelse alls i liksom informationen man får, eller så är den jättehög. För att Ajvide Lindqvist vet något vi andra inte vet. Just det. Och i så fall, inte bra. Bladvändare, ja då. Det funkar en sån i alla fall. Men hur ska det här bli? Hur blir det nu med kaninen? Har du Kicki till mig? Nej, Kicki. Varför kallar du för Kicki? Jag har träffat jättemånga gånger, Josefin. Förlåt, jag blev lite stressad. Jag fick något att göra här. Vi har faktiskt ganska tajt om tid idag. Vi har alltid tajt om tid. Det är min lott i livet. Det kan bli ditt nya tidsnamn. Daniel, vi kör vidare. Jag kan skjuta här. Jag har tagit med mig skräcknoveller av H.P. Lovecraft. Klassiker. Jag tycker att om har man en tonårsbarn hemma och vill att personen ska börja läsa lite böcker så är noveller ett bra tips att börja med. Och skräck. Och skräcknoveller passar utmärkt bra ihop. Jag läser skräck inte för att bli rädd. Så här, rädd på filmer blir man ju rädd, så att säga, men att man hoppar till. Utan skräck för mig handlar om att besökandet i främmande världar, det här avtecknet att det pågår något mystiskt, det finns andra medvetande former, det finns något längre bort. Och Lovecraft skrev i en tid på början av 1900-talet där industrialismen kommit, jättemånga nya konstiga uppfinningar, psykologi började, man undrade vad det kan vara. Man såg mycket saker, man har ingen aning om vad det betydde. Man grävde upp liksom dinosaurieben och fattade ingenting vad som har varit här. Och det här lyckas han liksom försöker undersöka hur världen ser ut lite grann. Metafysiskt, det är som en forskare, men det är mycket
gamla konstiga texter och medeltidsmurar och råttor insprängda i väggarna och såna saker. Jag tycker att skräck i det här fallet har åldrats som bra vin helt enkelt. För att ju äldre texten är, när den är så här 100 år gammal och språket börjar bli lite gammalt, då, liksom, då bidrar det till att göra allting ännu mer lite främmande och konstigt och skrämmande och sådär. Så då tycker jag att, liksom, att skräck i novellform och dessutom gammalt sådant, det är det bästa man kan göra. Det är verkligen ett bra sätt att få människor börja läsa böcker, tror jag. En ingångsport till litteraturen. Om man inte är då i fallen som du, som bara tycker att det är liksom konstigt om en kanin gör det. Det är lite gäspigt. Vad för betyg då? Ja, men då, precis, då jag ber om ursäkt, jag är helt fel för den här kategorin faktiskt. De här är liksom normala. Den här vill jag också fastna på, den här aha-faktorn, just att det handlar ju om, inte om att känna igen sig, utan det handlar om att inte känna igen sig, och det är det som driver oss, det är alltså det främmande, det annorlunda. Så ju mindre aha-faktor är, desto bättre då, så att säga. Det här är då en slags, det här är en så bra betyg man kan få, en antistapel. Duktig du var nu. Och bladvändare, ja. Martina, då kastar vi oss över din då, helt enkelt. Det här är ju då, Lovecraft, det är ju lite Edgar Allan Poe-light, för att det här är ju the real shit. Edgar Allan Poe. Nu har jag busat lite och tagit med mig min speciella samling, Edgar Allan Poe samlade verk på engelska. Hon har läst på engelska. Jag läser på originalspråk. Är det viktigt? Men om man inte kan engelska, som Daniel här till exempel, då kan man köpa... det finns också samlade noveller av Edgar Allan Poe kan man läsa. Det kanske finns med jättestora bokstäver också, du vet jag inte, och teckningar. I alla fall, det här är ju... psykologisk skräck, och jag har valt ett exempel som är en novell som heter Det skvallrande hjärtat. Som heter, i den nya översättningen heter det Hjärtat som skvallrar, för att Daniel ska förstå, men Det skvallrande hjärtat är en bättre titel. Om en man som helt enkelt, det här är kortaste referat man kan ge av den här novellen. En man blir nerpsykad av att en gubbe har konstigt öga, så han dödar gubben, gräver ner eller gömmer honom under golvbrädorna i sitt hus. Sen så ska han då försöka övertyga polisen om att det inte är han som har mördat och massakrerat. Så då så är han så här överdrivet servil och vänlig när polisen kommer. Men han får hallisar. Han hör hela tiden i sitt huvud hur hjärtat under golvet, så dunkar ett hjärta så här bara bultar, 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 bultar. Och det är egentligen hans samvete. Det är en allegori, Daniel. Men alltså, det här är så bra. Alltså, Edgar Allan Poe skriver, han beskriver ju liksom det mänskliga psyket på ett sätt som... liksom Ajvide... Nej, men okej. Visst. Och vi tittar på betygar. Ja, ska vi få se mina betyg. Jag har ju då givit väldigt goda betyg. När, aha, faktum. Det här var nog bara jag som blev lite carried away, för att jag älskar den här boken så mycket. Du känner igen dig i Mördade män som du begrev ner under vår tanken. Jag känner igen mig i det dunkande där... samvetet, kanske. Ja, det dunkande samvetet. Jag har ju jättedåligt samvete, för att jag borde inte ha helt den här paraplydringen. Jag är ledsen. Det är faktiskt... Äntligen inte upprättelsen. Men i alla fall... språket är lysande i den här boken, speciellt om man kan engelska. Så språket är så fantastiskt, för att det är verkligen, han lyckas slöjda fram den här känslan. Man först lyckas övertyga sig själv om att man är utan skuld, och sen så långsamt så kommer den där liksom geggan vällande. Det är precis som blodet som väller fram genom hissdörrarna i The Shining. Så kommer liksom det egna självhatet och självföraktet och nästan dödslängtan bara slafsar. Jag blir nästan rädd nu, kan jag säga. Så är det. Så här sitter vi liksom i den här fina tillrättalagda TV4-studion. Men vi vet att vi alla bär på någonting. Speciellt Daniel bär på någonting som vi aldrig skulle våga berätta i det här programmet. När vi har varit aselaka. Kanske inte dödat någon, men verkligen vi har varit onda. Och det kommer bara så här floff, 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 som liksom tårar ur ögonen på en staty. Men jag känner ju att både Martina och Daniel, ni gillar ju det här. Ja. Titti, du har läst din första och sista skräckbok, ja, eller? Jag verkar ha läst fel skräckböcker, jag verkar vara helt bort. Alltså det här är en kategori, antingen måste jag fördjupa mig i den eller så ska jag aldrig mer ta i den. Men du kanske är intresserad av relationer och sånt där, människor och kärlek och sånt där. Om ni ska ge henne tips då, vad ska hon börja med då? Hörrni, ni får en fråga av programledaren nu, ni två. Om ni ska snäffa mer skräck, vad ska hon börja med? Ge tips, ett snabbt tips. Edgar Allan, förstås. Kommer du på någon annan, förutom B. Edgar Allan? Nu gör det väldigt lätt för sig. Och rekommendera böckerna de har läst. Jag tar till mig det här, ni ska ha varmt tack båda två. Herregud, hörrni är flummiga och inte på konferens inför nästa bokhylla. Nej, nej, eller ni kanske ska det, för det vet ni vad det ska handla om då? Nej, vad är det nästa gång? Vill ni höra vad vi ska prata om nästa gång? Ja, det vill vi. Då ska det handla om skratt.
Men det kan jag. Det tycker jag nästan vi gjorde den här veckan. Men... vi får släppa på det där ännu mer nästa gång. Vi kommer att klara det. Hörrni, kul att ni var här. Ja, det var roligt. Så får ni reda ut det här med paraplydrinkarna och sånt där efteråt. Jag ska försöka avstyra slagsmål här ute.